Tema den här veckan som handlar om de vita gifterna. Det är provocerande kanske att säga gifter, men för många människor så ställer de till det i kroppen så att man får kroniska och ibland väldigt svåra sjukdomar. Vi började att tala om mjölk och sen socker, och idag har vi kommit till det tredje, nämligen vetemjöl, gluten och vetemjöl. Antalet glutenintoleranta, som man nu mer hör talas om allt oftare, de ökar hela tiden, och man vet inte riktigt vad det beror på, men det finns också andra sjukdomar som är kopplade till vetemjöl, och det är kanske det som är lite nytt och som forskarna nu mer och mer börjar titta närmare på. Jag har nu här en massa saker som innehåller vetemjöl av olika slag. Det är bröd, pasta som vi äter allt mer av, frukostvälling står där, och välling av olika slag, och pulversoppor. Och då har jag bjudit in en rad olika personer som delvis tycker lite olika om det här. Men jag ska börja med dig, Stig Bengmark, som är professor emeritus. Det betyder att man har varit professor väldigt länge. Ja, absolut. Du började som, din professor var från början kirurgi, där du opererade i magar och såg vad som hände där inne. Levrar och bukspottkörtlar. Ja, och därifrån blev du intresserad av att titta närmare på vad vår föda ställer till för typ av inflammationer och sjukdomar. Korrekt. Idag ska jag bara säga att du är gästprofessor i London. Precis. Mm. Om jag bara ställer en sån här fråga, kan du dra några sjukdomar som man tror hänger ihop med vetemjöl? Ja, rent generellt så hänger ju alla västerländska sjukdomar ihop med det vi äter. Och det är det som är tema för den här. Och det gäller allt, alltså från skelett- och muskelsjukdomar till neuropsykiatriska sjukdomar. Mm. För då är det nästan en paradox att ju bättre välfärd vi får och vi lever också längre, ja, så ökar också vissa sjukdomar som man knappt såg tidigare. Ja. Och då hänger de ihop med bland annat den här typen av... Ja, det är min uppfattning. Mm. Kan du ta några exempel på sjukdomar? Där ute pratade vi om att man har sett det man trodde var Alzheimer till exempel. Ja, det är en rad sjukdomar där man har kunnat iakttaga att när man tar bort gluten, om det är det vi talar om, det finns också andra negativa effekter med de här produkterna. Så det finns till en beskrivning av ungdomar som har haft vad man trodde var epilepsi. Mm. Och man lyckades inte behandla dem, så desperat tog man bort gluten. Och så blev de friska. Det finns beskrivningar om folk som man trodde hade Alzheimer. Men när man väl tog bort gluten så försvann det. Och det finns beskrivningar av idrottsmän som har haft senskador och muskelskador hela tiden. Mm. Och när de tog bort gluten i sin diet så försvann de problemen. Varför blir det här så, vad är din åsikt om det? Varför blir det här så kontroversiellt? Alltså, många som vi kommer i kontakt med har sagt att när man föreslår det här för sin läkare, så säger läkaren istället, vi kommer möta en sån familj imorgon, där man ska försöka få barnet att vänja sig vid gluten istället för att säga, det här kanske inte är bra, vi borde ta bort det här. Ja, jag vet inte det, men problemet är ju inte, vilket många läkare tror, bara problem hos dem som har så kallade celiaki, det vill säga tarmförändringar. Utan problemet är ju allra störst hos dem som inte har sådana förändringar, men likväl har manifestationer i kroppen av inflammation som hänrörs till gluten. Gluten har en funktion i kroppen som väldigt mycket liknar ett bakteriegift som heter endotoxin, och det skruvar upp inflammationen även om vi inte får några tarmförändringar. Mm. Vi kan titta på en laboratoriebild som du har haft med dig på vad det ser ut i tarmen. För det som är intressant att säga här är att en stor del av immunförsvaret finns i tarmen. Ja. Alltså, normalt så ska vi ha till 10-100 gånger mera bakterier, nyttiga bakterier i vår tarm. Men de är väldigt känsliga för vad vi äter. De gillar inte sådana här produkter, för huvudparten av det når inte ens ner till dem. Men det som når ner då är väldigt viktigt, och de gillar grönt, och de gillar framförallt magnesium, men tycker illa om fett, tycker illa om mejeriprodukter och också i bland annat kasein i mjölken. Om vi förklarar bilderna, till vänster så är det en bild av... Ja, detta är en bild som publiceras 1962 som man förbegick utan nämnvärd uppmärksamhet. På en platta har man då odlat bakterier till vänster.
utan närvaro av kasein som finns i mjölk och gluten som finns i bröd. Så det är goda bakterier? Ja, det är goda bakterier. Och ser man hur bra de växer. Och sedan så tar man och försöker med tillsats av mejeriprodukter, alltså kasein, och utav gluten från bröd. Och då ser ni att då trivs inte alla lika bra, utan en del vill inte växa till. Mm. Jag ska också gå vidare här, och det är Ulf Kihlman som är kinesolog och jobbar bland annat med elitidrottsmän och kvinnor. Therese Alshammar som nu har gjort fantastiska resultat. Frölander, Lars Frölander, som du var här med en gång och som visade sig kunna prestera oerhört mycket bättre när han tog bort mjöl. Och du har varit så kontroversiell så du har sagt, jag behandlar inte elitidrottsmän som äter vetemjöl. Nej. Så, varför då? De får inte ut den effekten ur kroppen de bör få utav sin träning om de äter vetemjöl bland annat. Då. All kost egentligen som vi hör här innan, att det är viktigt vad man äter och man blir vad man äter, och de kan inte prestera vad de ska om de äter vetemjöl. Mm. Jag säger ju till mina klienter överlag att försöka få dem att, fast det inte kanske det som visar sig som första i behandlingen när jag behandlar, att det är det som är det största kruxen, för det kan ju vara att det kan vara en kemikalie eller vad det nu kan vara som stör kroppens nervsystem. Men maten är jätteviktig, det går inte att komma från det. Mm. Och de idrottsmän som vill ha min tjänst professionellt, de måste ta bort vetekosten. Gör de inte det kan de köpa mig en timme utan mig, men jag bryr mig inte så mycket om dem, utan jag kommer inte lägga ner min kraft. Vad såg du på Lars Frölander till exempel? Ja, det ser jag oss alla, att kroppens nervsystem reagerar illa på det, och det kan gå upp till 14 dagar efter man äter vete så har kroppen reaktioner som gör att femte, sjätte dagen, när man har mått bra i 5-6 dagar, gått jättebra att träna, och helt plötsligt så får man en dipp, man skadar sig eller man presterar inte lika bra. Och det brukar vara just att det är vad man har ätit. Mm. Och sånt där försvinner när man tar bort vete från kosten. Mm. Och det är ganska snabb reaktion för många när man äter. Du ska få visa ett experiment här lite senare. Nu vill jag också höra med dig, Anki Sundin, som är nutritionist. Det kan man kanske förklara vad det är för något. Jag har en 4-årig utbildning från Stockholms universitet och Karolinska institutet med en magisterexamen i näringslära. Mm, och du tittar då på den forskning som finns. Och vi har bjudit in dig för du är skeptisk till att det finns övertoner i det här som du har sagt till oss. Ja, alltså jag har mycket stor respekt för klinisk erfarenhet, och jag håller med till viss del om att den här typen av produkter som vi ser framför oss här på bordet inte den sortens produkter som vi nog bör basera vår kost på. Vi äter för mycket av det helt enkelt. Ja, det verkar som det i alla fall om man tittar på vad forskningen visar, men jag tror att vi måste erkänna någonstans att det här är ju inte råd som vi kan ge till var och en, det vill säga det tycks finnas väldigt många människor som trivs bra på vetemjöl, på mjölkbaserad kost och så vidare. Men det innebär inte att alla ska basera sin mat på den typen av produkter. Och tittar man på vetemjöl, jag menar ju på att då är ju fullkornsprodukter bättre än raffinerat vetemjöl om man bara tittar på den aspekten. Men vad säger du om de här... Det här är ju väldigt tydliga åsikter om att för vissa människor kan det här leda till svåra kroniska sjukdomar som är kopplade till det sätt vi äter. Mm. Så kopplingen är ju att skilja på, så att säga. Man tittar ju på epidemiologiska studier där man har alltså tusentals människor, och så kanske man kan identifiera en koppling, det vill säga om man har ätit ett visst livsmedel så kanske man har den här eller den här diagnosen. Mm. Det är inte samma sak som att livsmedlet måste orsaka diagnosen, utan de kanske går hand i hand, men de måste inte ha ett orsakssamband mellan dem, och där tror jag att det är viktigt att vi nyanserar vad vi menar. Tycker du att det är som två läger det här? För att man får nästan en känsla så att det blir väldigt dramatiskt ibland. Läkare, vanliga traditionella läkare, tonar ner det här, får vi en känsla av när man pratar med människor, och andra säger att det här ska man utesluta, framförallt prova att utesluta det. Mm, jag ska inte uttala mig om vad läkare generellt tar för åsikter, för det skiljer sig säkert mycket från doktor till doktor, men jag tror återigen att
vi är inte helt överens. Jag tror att i grund och botten, precis som har sagts här tidigare, så är vi överens om att maten påverkar vår hälsa. Det är inte ett uttal om det. Men sen i vilken utsträckning som det ena eller andra sortens livsmedel har en viss inverkan på kosten, det är väl, mm. på hälsan. Det är väl där som vi skiljer oss åt. Stig Bengmark, jag skulle bara titta på en karta här. För att där har du tagit med en karta som visar, det är för sig fetma. Mm. Men det visar en ganska bra koppling geografiskt till att det är jordbruksländer. Ja, helt klart. Kan du beskriva här? Det är alltså... ja, vi ser ju alltså epicenter för ohälsa ligger någonstans i södra Nordamerika. Där är man som sjukast i kroniska sjukdomar. Louisiana och Alabama konkurrerar för det mesta om det som är mest, att vara mest sjukt. Vad är det sjukt. För kroniska sjukdomar? Ja, det är hela köret av kroniska sjukdomar med fetma i spetsen. Men också följt av hjärt-kärlsjukdomar, diabetes och cancer. Mm. Och sen sprider den här sig som en tsunami över jorden. Och har nått Västeuropa när man går österut. Och har nått då Nya Zeeland och delvis Australien när man går västerut. Va? Mm. Och är på väg då starkt in i just nu i arabvärlden. Medan Afrika och Asien i stort sett är helt opåverkade eller lite påverkade. Mm. Och äter då inte lika mycket av de här sakerna som vi har pratat om. Socker, mjöl och mjöl. Precis. Men det är en aspekt som vi inte får glömma bort. Och det är det att... det är inte bara så att det är vetebaserat, utan det är upphettat, det är oaccepterat höga temperaturer. Jag menar, vid 100 grader så börjar protein och fett och protein och socker att gifta ihop sig. Och då blir det molekyler som har inflammationsverkande. Vid 130 grader blir det akrylamid som är känd från Hallandsåsen. Och vid 170-180 grader så kommer det till heterocykliska carcinogena aminer, alltså cancerframkallande ämnen. Va? Mm. Och vi måste komma till ett bakande på låg temperatur. När jag var barn ångbakade man bröd. Mm. Och man måste välja andra sädesslag enligt mitt sätt att se. Det är en explosion, en tsunami säger du. Men det, och cancer, vad jag förstår, kan man verkligen påverka så tillvida att varje individ kan, det är väl det hoppfulla, ta ett eget ansvar. Och till viss del motverka att cancern bryter ut. Ja, min tro är, och det visas på djurexperiment, i djurexperimentella studier, att man kan hämma cancerutveckling eller framkallande och kan förebygga cancer om man ger dem den kost som är lämplig för dem. Katrin Schyck, vi ska lyssna på dig alldeles strax. Vi har reklam i det här programmet också. Och dig känner man ju igen som matskribent, men du har själv råkat ut för saker som du har börjat experimentera med och kommit fram till ganska fantastiska resultat. Alldeles strax så ska vi lyssna på det. Jag kan väl påminna om att ni ska titta på nästa nyhetssändning. Därför vi har fått meddelande om att försvarsminister Sten Tolgfors har på egen begäran avgått alldeles nyss. Men vi pratar vidare om detta heta ämne och var med och tyck till på vår Facebook och webbsida också. Att om vetemjöl, gluten som orsakar, menar många forskare, en hel del av kroniska välfärdssjukdomar. Anki Sundin som vill att man ska ha lite mer, vad ska man säga? En nyanserad bild på det vi äter. Nutritionist är du. Vi ska titta på den kartan som professor Stig Bengmark kommenterade, som alltså är en karta också över länder med mycket jordbruk. Ja, traditionellt precis. Jordbruk. Ja, och inte bara är det traditionellt jordbruk som ligger här, utan de här länderna är ju länder där man konsumerar väldigt mycket energi totalt. Alltså vi kan inte bara fokusera på mjöl eller alltså jordbruksprodukter eller så, utan vi måste titta på hur mycket energi äter man i de här länderna normalt sett. Och det är ju, alltså om man kan göra, det är ju som kartan poängterar här, att det här är ju fetmaproblem vi ser här, så att vi kan inte dra slutsatser bara kring jordbruksprodukter genom att titta på en sån här karta. Man måste titta på allting, hur ser infrastrukturen ut, hur, vad äter man i övrigt, hur, vad är näringsintaget? Exakt, ja. För mycket energi i kombination med för lite näringsintag, det är det som är vårt generella problem. Varifrån kommer då energin? Ja, självklart, men problemet hade ju varit likadant om det då hade kommit ifrån, som du pratade om, frön och nötter förut. Men vi måste ju börja någonstans, tänker jag. Och jag menar, det här är väl ett bra sätt att börja. Mm. Ska vi höra lite grann, Katrin, om din historia? Man är van att se dig laga mat med alla möjliga grejer som kanske du har gjort tidigare som ligger här på bordet. Jag kommer från en restaurangvärld och är
så att säga, matskribent från början och blev så småningom kostrådgivare och började ju se både så att säga, vad jag mådde bra utav. Och vad mådde du dåligt av, kanske man ska säga? Vad jag mådde dåligt utav var ju då först för mycket mejeriprodukter, mjölk och sen mjöl. Och vad fick du för symptom? Alltså man blir gasig och svullen, man blir så att säga, lederna svullnar, man får ont i lederna, du får vätska under ögonen och framförallt kvinnor som är... lägger ner hur mycket pengar som helst på krämer för svullna ögonlock och att man inte vill bli svullen. Nu säger du man, men det är vissa som reagerar starkare än andra på det här. Alla reagerar inte lika mycket. Det handlar ju om så att säga, vår totala enzymmängd i magen, hur mycket vi kan bryta ner. En del kan bryta ner mer, andra mindre. Mm. Men jag har en mottagning i Stockholm och där träffar jag mycket kvinnor. Mm. Som tittar på mig och säger så här, varför är det ingen som har sagt detta? Men du började äta den mycket också omdiskuterade kosten LCHF. Ja. Alltså att man tar bort framförallt mycket av sådana här produkter och äter en helt annan fettbaserad kost. Jag säger så här, jag äter en LCHF för tjejer. Tjejer och killar kan inte äta riktigt samma sak. Du lägger till grönsaker? Jag tillägger till mer grönsaker och så mera vegetabiliska fettkällor snarare än animaliska. Mm. Vad hände med dig då? Sa jag rätt? Du ramlade med. Ja, vad roligt. Du nickar till vissa och skakar på huvudet i vissa lägen här. Vi får komma tillbaka till det. Men vad hände när du tog bort de här traditionella som vi nu har pratat om, mjölksocker? Jag fick en lugn mage, jag slapp bullrigheten. Jag slapp att vara svullen hela tiden. Bära på extra vätska. Mm. Så att jag blev helt enkelt liksom trimmade ner mig utan att göra egentligen några andra förändringar än bara ta bort. Du hade också problem med svampinfektioner. Svampinfektioner, där du fick rådet att ta bort. Ja, men det visste du så. Därför då, då blev det också... Mycket, mycket bättre, därför det ligger ju i magen. Mm. Så att det är ju därifrån det kommer allting. Mm. Det finns ju många tittare nu som hör av sig och bara känner att vi orkar inte, man får inte äta någonting, vad ska man göra? Man blir dödligt sjuk av precis allt det här som man hela tiden stoppar i sig. Vad säger ni om den typen av reaktioner? Det finns en trötthet. Jag tror att det är förståeligt och det är en lång process att lägga om livsstil. Och om vi tar anknytning till det här LCHF så är det ju ett förslag, va? Tyvärr så tycker jag att det är ett skadligt koncept. Jag skulle vilja kalla RCRF, rätt kolhydrat. Och det är grönt, helst det som växer ovanför jorden. Och så rätt fett, och det är växtfetter som olivolja och avokado och så vidare. Och jag tror faktiskt att inser man det så finns det en enorm mängd föda man kan äta och må bra. Sen kanske man inte behöver stapla allting på. Jag menar, som vi äter idag i Sverige så äter man smörgås på morgonen, man äter pizza till lunch, man äter pasta på kvällen och däremellan så äter man också ett brödigt mellanmål utan någon kaka eller bulla. Vad säger du, Anke Sundin, om att vi får ju nu väldigt mycket frågor, hur ska man göra egentligen? Jag tror att det viktiga är att man tittar på vad man själv äter och sätter det i samband med hur man mår. Mm. Och det är verkligen inte det enklaste att göra. Mm. Men jag tror att vi kommer väldigt, väldigt långt på individnivå om vi lär oss själva vad vi mår bra utav. Som Katrin gjorde. Ja, och det funkar för Katrin. Mm. Men det finns miljontals andra människor som det inte funkar för. Och jag ifrågasätter verkligen en hel del som har sagt så här, till exempel att det är mängder enzymer i tarmen i magen som skulle vara den nyckeln till det här. Alltså, vilka studier har du som du baserar det här på? Alltså, enzymer har en sån extrem turnover som det heter. Så att det är näppligen så att det i alla fall skulle vara mängder enzymer som är en begränsande faktor. Det är mycket såna här, saker som folk har tänkt sig fram till hemma själva på kammaren faktiskt. Jag har stor respekt för hur du väljer att äta, men jag tror att vi måste vara försiktiga med vilket budskap vi förmedlar. Jag kan säga att alla skulle må bra och sluta med veteprodukter, ändra kosten på ett sätt. Lägg en månad utav ert liv till att ta bort det här. Ni kommer få fantastiska resultat. Exakt, och vad ska vi ersätta det med? Det finns massor med saker. Precis, till exempel. Frön. Precis, och vad är skillnaden mellan vetemjöl och frön? Det är jättestor skillnad. Exakt, så vi kan alltså inte jämföra frön med vetemjöl. Vi måste jämföra vetemjöl med någonting som är likadant i sin näringsprofil. Ta bort det.
Ja, men precis. Och vad har du gjort då? Jo, då har du löst problemet med ett för stort energiintag i relation till näringsintaget. Du får så mycket fördelar. Du tar upp maten bättre. Du får massor med fördelar. Prova själv får du se. Ja, alltså det här med att prova själv, det är liksom inte riktigt vetenskapligt. Men prova. Vi träffar ju, men det jag menar är att vi kan inte jämföra till exempel vetemjöl med frön. Det är mer än till exempel bara gluten som skinner den här. Har du respekt för den forskning som kommer som visar ändå på att det finns ett samband här? Ja, det finns ett samband. Vi pratar om mjölk och prostatacancer. Är ett orsakssamband? Det vill säga, orsakar till exempel konsumtionen av vitt bröd, orsakar det de sjukdomar som jag ser? Eller är det så att det finns ett linjärt samband på grund av någonting annat, det som vi kallar för confounding factors, det vill säga det som liksom gömmer sig bakom i till exempel beteende eller valt av andra livsmedel och sådär. Och jag håller med om att vi äter för mycket energi totalt sett och att vi behöver öka vårt intag av vitaminer, mineraler, alltså andra näringsämnen. Anke, du kommer nu bli ännu mer kanske upphetsad över det här du ska se som Ulf ska visa här, för en del tycker att det här är märkligt och lite konstigt. Ska du gå fram och visa? Vi har bjudit in... Jag står och jobbar på en klinik. Jag står och jobbar med sjuka människor, friska människor. Men alla reagerar på vetemjöl. Om nervsystemet fungerar som det ska så reagerar det starkt på alla människor. Nu har vi fått in en man här som inte jag har träffat. Som du aldrig har träffat och som vi har fått tag på i huset. Välkommen hit. Tackar. Och som är försökskanin. Jag känner mig lite utsatt här. Hej, heter jag. Johan. Hej Johan. Johan som lånade ut sig själv. Du får berätta vad du ska. Nervsystemet styr ju allting i kroppen. Den baserar ju på saker, på intryck, och hjärnan reagerar på intrycken och så ska styra och reglera alla processer i kroppen. Alla muskler styrs utav nervsystemet och alla muskler urspringer från någon del på skelettet till en annan skelettdel. Och en muskel kan bara kontrahera sig. Så vi provar lite muskel på det, för jag vet inte om du funkar ens. Så vi provar lite muskel. Så vi tar en muskel här, om du har rak arm här nu, och håller kvar armen i den positionen. Jag lägger på tryck dit och du ska försöka behålla trycket här nu. Då lägger jag på ungefär 10 kilo ungefär, lägger på i det. Du känner att det lade på ett bra tryck där. Och om du pressar upp huvudet i det här läget. Stark. Om vi tar den här muskeln här. Om vi tar lite längre fram där. Och så håller emot det här läget. Starkt, eller hur? Ja. Kan lägga ner benet. Om vi pressar benet ut åt sidan i det här läget. Ta ett ben i taget. Kan man ta det benet ut. Det räcker väl att prova de där musklerna. Sen har man vissa muskler som drar gärna ihop sig när man inte fungerar bra. Den här killen är ju mjuk upp i nacken. Du känner inte rätt mjukt upp i nacken nu. Ja. De flesta människor, om man klämmer i nacken, är ju rätt hårda i nacken. Och det beror på att det är någonting som inte stämmer. Då reagerar kroppen på ett sätt att först och främst så får man sammandragningar i trapezmuskulaturen här läget. Har vi en... Kanelbulle? Ja, vi kan ta en macka. Jag tog med en macka så att jag... Så tar jag en tugga här. Lite torrt kanske, men... Mm. Det lät inte som det var en sån här... Ja, det är ert fikarum. Från den där fina bagan vi såg i Nysmorgon, utan det var lite... Ja. Okej, om man testar nu samma muskler igen här nu. Och så har jag knappt kommit ner i magen? Nej, men kroppen reagerar rätt fort på det här. Om du har rak arm i det här läget nu, och så håller emot i det här läget. Och så pressar du upp huvudet. Håll kvar benet i den positionen där och så håll emot. Pressa benet ut åt sidan. Tycker du känns starkt? Nej, upplever jag. Johan, hur kändes det där? Det såg ut som du blev svagare faktiskt. Reaktionen kan ligga kvar olika lång tid också beroende på hur frisk han är. Är han sjuklig så kan han gå omkring så här rätt länge. Efter en stund kan kroppen kan inte vara så här dåligt skick, så den kommer stänga ner vissa funktioner för att slå på musklerna på, så att inte han går omkring och vek i musklerna på det här sättet länge. Men det kan vara upp till 5, 10, 15, 20 minuter kanske. Men får jag ställa en fråga? Om jag som har hållit på lite vidare, så här, blod, alltså man brukar äta druvsocker ibland, snabba blod, liksom snabba socker för att öka prestationen. Är det då inte... Samma sorts det finns bra effekter och dåliga saker inom det också, så sagt. Men det här, nu pratar vi bara vetemjöl i det här läget nu. Jag vill bara visa, så här reagerar varenda människa. Ni kan prova hemma. Prova att testa lite muskler på folk. Ta i så ni känner så här starka den personen. Ta en tugga med macka, vetemjöl.
så gott som alla reagerar. Jag måste fråga lite grann, för många tror kanske att det här var lite hokus pokus. Men Johan, du hade aldrig träffat Ulf tidigare? Nej. Och du kände att du blev svagare? Ja, jag upplevde absolut en skillnad, det gjorde jag. Ja, ska vi höra med Stig först här? Det här kan jag absolut inte kommentera. Det var nytt för mig. Det var nytt för dig. Du låter det vara så länge. Vad säger du, Anki? Om det vi just såg? Ja. Ja, jag vill ju min vana trogen efterfråga forskning och vetenskap som styrker det här. Det vill ni båda två göra, så det har ni gemensamt. Och det är där som kinesologer jobbar ju då. På ett annat sätt, med muskeltestning. Det fann man 1963 att kroppen reagerar på olika sätt och vis. Musklerna reagerar på vissa sätt när man blir utsatt för vissa saker. Och det är det man var på sedan 1963. Mm. Och där finns det, märker man, ett ganska stort spann emellan. Världsrekordhållaren i kvinnlig maraton, Paula Radcliffe, är nästan 40 år och håller sig på topp. Och när man frågar henne om varför hon kan prestera så bra så säger hon, jag avstår från mejeriprodukter och vete. Och så finns det säkert 100 andra som skulle säga precis samma sak. Jag äter veteprodukter eller mjölkprodukter. Så att vi kan inte dra slutsatser från en person och applicera det på en hel befolkning. Det är jätteviktigt att göra det. Absolut så. Vi ska bara basera på fakta. Men vi måste börja med observation på en fåtal individer för att sedan gå vidare med randomiserade studier. Varför då inte ta upp det här med att det finns många människor som upplever det motsatta, det vill säga att man presterar väldigt bra på vetebaserade till exempel produkter. Man måste ju inte äta kanelbullar varje dag för att det ska vara skulle en vetebaserad kost. Det här, skulle kan ju vara grovbröd till exempel. Skulle det vara ännu bättre? Ja. Problemet är att vi kan inte sitta här och spekulera i det. Men vi träffar ju folk varje dag. Jag tror inte vi kommer komma längre. Det finns olika åsikter i det här och det var spännande att ni kom hit och ni kan läsa mer om det här. Det har varit ett spännande tema. Vi fortsätter med det imorgon också. Nu är det reklam.